Energy. Hit music only. Nu säger vi välkommen Fredrik Wikingsson. Hej på dig. Tack så hjärtligt. Varsågod. Det här är ju framförallt en stor dag för dig, Ola. Ja, jag får alltid försvara er två. Någon gång kom Filip från er och så sa han, vad så jävla härligt med Ola. Fan, han står upp alltså. Emellanåt. Och det är jävla fint tycker jag. Nej, men framförallt var det den här konverteringen till engelska i podcasten som ni var lite kritiska till. Men jag tycker det funkar jättebra. Ja, men jävla, jag blev precis tillfrågad av någon kollega till er där ute. Ska ni inte börja köpa svenska? Ni behövs nu. Det säger inte jag att vi behövs. Och det är lite tråkigt att inte kunna prata om svenska saker när det händer mycket laddade saker i Sverige. Men samtidigt är det så jävla egotrippande på ett sätt och härligt för oss när man får folk som inte har en jävla aning om vem man är som har blivit tipsad om en podd och de har ingen för, du vet, det finns ingen förförståelse kring oss. Och så lyssnar de och så bor de liksom i Detroit eller i Frankfurt. Det är någon kick i det liksom. Och de som lyssnar, de har ingen koppling till Sverige på något sätt. Ibland kan det vara så här kompisar från Sverige som har tipsat om dem. Eller jag har kompisar som lyssnade på er och nu var tråkigt, jag kunde inte förstå någonting. Nu förstår jag, det är jättehärligt. Vi får se, men jag tycker det är jävligt. Det växer, det ploppar lite nya sidor i huvudet när man pratar engelska. Jag tycker det är kul. Jag har en jobbig grej med dig som jag känner. Det är att jag ser dig ofta ute på stan. Ja. Men jag vet inte det här om är jag kul ska... att du pausat där. Direkt är det jobbigt. Var inte på stan. Nej, håll dig hemma. Men det jobbiga är jag vet inte om jag ska hälsa eller inte hälsa. Men självklart ska jag hälsa. Känner du igen mig? Ja, men det är väl klart jag gör. Men det här... Du har också en jävla vänlig uppsyn. Tack. Ja, så att det är någonting. Om du skulle gå mot något med den här och så, när man liksom höjer ögonbrynen i den här hälsande gesten, då skulle jag fyllas av värme, tror jag. Men det handlar inte om att stanna till för ett kort samtal. Nej, utan nej, det är bara hälsa. Det räcker jättebra tycker jag. Det kanske är precis där vi är just nu. Sen säger Fredrik, men fan var det där? Nej, men alltså, jag tycker att det är jättebra att ställa den här frågan. Ja. Jag som inte har en vänlig uppsyn, jag ser snarare ganska arg ut. Hur ska jag göra? Ska man ranka er så ser du argast. Ja, det gör jag. Ola är någonstans i mitten. Roger är ju så jävla vänlig. Alltså, men, skenet bedrar. Ja, det gör det. Jag har inget tvivel om att du skulle kunna backstabba mig fullständigt. Egentligen. Men du, ska jag hälsa eller inte, Fredrik? Så här, hälsa om jag inte har mina barn med mig. Och jag vill inte skrämma någon. Annars måste jag förklara på vem var den där människan. Jaha, det blir det. Titti Schultz har tyskt påbrå. Ja, det är så. Ja, 200 år tillbaka, men det är starka gener. Jag undrar nämligen hur det är att jobba med Filip. Den frågan har du fått 100 gånger. Men Filip, han är ju liksom den sköra av er två, lite grann. Och jag vill bara jämföra eftersom vi har Ola. Han är skör. Ja, det är. Det är därför Filip tyr sig till Ola så mycket. Han pratar ju oftast om Ola när han kommer härifrån. Det är med mental ohälsa. De finner varandra i det. Ni graviterar mot honom som himlakroppen. Ett piller från parkbänken. Men han är ju skör, Filip. Han är väldigt skör. Och nu har han precis fått barn. Och då är han också jättedålig på att svara på sms. Och det får man respektera. Kanske, men jag tänker det går så jävla fort att svara OK eller någonting. Det kan man göra fast man har ett skrikande barn. Så att nu har han någonting nytt att skylla på. Men det är lustigt för att Filip är i den sköre och piller som du alluderar till tar han ju ofta. Och när vi då gjorde den här serien, och det här är absolut ingen segue in till att jag vill prata om ett program som jag har gjort, utan det är bara för att det dök upp i huvudet på mig, är ju att när han flyger så tar han alltid piller, inte för att han är flygrädd utan för att det ska bli lite göttare. Ja. Att det finns ångestdämpande, så blir resan plötsligt någon slags mystripp. Mm. Liksom. Man morfinerar hela resan. Exakt. Mm. Hur är det för dig? Ja, men då tycker jag så här, blir jag så här avundsjuk på honom. Fan, du somnar ju ändå, ska du verkligen ta de där grejerna? Kan vi inte bara sitta och ha det lite mysigt och prata om någonting eller något där, lite bromance så här. Nej, men då däckar han bara. Men då reste vi så jävla mycket i våras under de här inspelningarna, så att jag började nalla i hans burk. Nej. Men minst varannan natt var på flygplan, för vi skulle hinna med alltihopa. Och då sover man inte på plan, då blir det väldigt jobbigt att komma fram till en ny tidszon, filma 8 timmar. Man måste ju försöka sova. Så jag sa, men ge mig ett sånt där jävla piller då. Så tog jag 3 drinkar. Och då var det ju helt otroligt alltså. Man vet inte hur mycket man ska promota sånt, men det var helt sjukt. Himmelriket. Och sen några flighter senare så vaknar Filip mitt i natten och att han ser mig stå och gräva i hans väska febrigt efter den här burken, för jag ville ha mer. Nej, det var lite calm down när man kom hem alltså. Ja, jag förstår det. Landa från det där. Energy. Hit music only. Glöm inte att ni kan prenumerera på våran YouTube-kanal. Får ni ett mejl varje gång det kommer något nytt och kul. Och om vi får 100 000 likes på ett klipp, då kommer alla som har likat få önska en låt. Det har Roger lovat. Så tryck på like där, så löser vi det där. Jag ska kolla med Roger, men vi kör på det. Alla får önska en låt.